Hej Susan! Idag tänkte jag göra en video där jag visar min ryggsäck, min väska. Jag tänkte att jag skulle göra what's on my school bag. Och sen ser min skolväska ut, den ser ut så. Så kuvert här. I den så har jag mina grejer, det står kunskapsförbund.se. Och så det. Och här står det Rana. www.ranaverken.se. Här är min nyckel till mitt skåp. Jag har 2 stycken som är här. Och så. Sen så har jag kontaktpunkt. Och sen så är det som här ett band här. Så är det så här rör på baksidan. Här i så ligger mina hörlurar. Jag använder dem jättemycket när jag lyssnar på musik. Och så. Här är grejen. Jag kan sticka. Jag ser helt vita. Alla vitt. Och här är mitt hårband. Ser ut så här. Det är vanligt för påsnord. Bra för när man springer. Så sätter man upp tofs. Det ser ut så här inuti. Så ett fack här. Det ser ut så här. Så ett fack här. Så ett fack här. Så ser det konvers. Där. Och sen ser jag själva dragkedjan ut. Det står Star där. Sen så har jag min telefon med mig också till skolan. Jag har en iPhone 4. Där jag och lite smutsig på skärmen. Men det var den här det var den video som jag gjorde. Och du fick jättegärna prenumerera på mig. Och skriva roliga kommentarer. Jag får skriva roliga kommentarer eller ja, får rekommendera. Men det var den här videon som jag gjorde. Nästa video så kommer jag göra
Jag vet inte vad jag ska göra för video. Jag får, eller, jag kommer på vad jag ska göra för video sen. Men jag hoppas att ni är nöjda med den här videon. Sorry. Hejdå! Hejdå, hejdå! I love it.